Ja, kära tv-tittare, vi ska i det här programmet, det kommer bli två program. Det här första programmet ska vi ta upp om Andens gåvor och i det andra programmet kommer vi också ta upp om Andens gåvor på olika sätt. Och gåvorna som, som Herren ger och som det står i Första brevets 12 kapitel och i Romarbrevet 12 kapitel är egentligen ska vi säga, en sorts arbetsutrustning som, som han ger till sin kyrka, sin församling och till enskilda kristna för att använda just i att, att vara med som medarbetare i Guds rike. Eh, och det har ju varit mycket diskussioner om det här och många olika synsätt som har kommit fram. Eh, oftast har det tyvärr varit så att man tagit fram då att man har missbrukat gåvorna på, på olika sätt. Eh, och att det har blivit fel och att människor har känt sig sårade och märkta och så vidare. Det har varit mycket sådana samtal och diskussioner och synsätt. Men det finns en bra eh, definition på vad är motsatsen mot missbruk? Jo, motsatsen mot missbruk det är ett rätt bruk av saker och ting. Motsatsen mot missbruk det är inte att bruka eh, någonting alls. Det är inte motsatsen, att låta bli saker och ting när det gäller vad som ska användas i Guds rike. Utan det är att försöka få ett sunt, normalt och rätt bruk av det som Herren ger. Och då är risken också betydligt mindre att det kan bli fel. Därför att gåvorna, det hörs ju på namnet, det är någonting som Gud ger. Inte därför att man är särskilt from att man har gjort en massa saker och att man är, man är fullkomlig på ett sätt eller perfekt. Mycket av det synsätt som finns inom stora delar av kristenheten i Norden det är att man måste vara perfekt eller fullkomlig för att Gud ska använda en i gåvorna. Så är det oftast med kristna som har vandrat några år med Herren. Det är skillnad mot nykristna eller nyfresta människor som inte vet hur det riktigt ska vara om jag säger så. De kan ju börja använda gåvorna direkt därför att de är så glada över att Gud vill använda dem. Så de sätter igång på en gång och då kan det ibland bli ovisligt på sätt och vis. Men hellre det än att vi sitter hemma och är rädda för att använda det som Gud vill ge därför att vi är så rädda för att det ska bli fel. Tänk om vi blir rätt då, vad gör du då? Vi ska <coughs> gå till Första Korintierbrevets tolfte kapitel från den fjärde versen, där det står så här. Det finns olika slags nådegåvor, men Anden är densamma. Paulus tar upp här det första brevet, de här gåvorna och församling Korint. Det var en församling som inte var särskilt traditionell. Det kan man minst anklaga den för. Utan det var människor, Korint var en omlastningshamn på den här tiden, med varor och tjänster. Och De som hade kommit med i församlingen det var, människor som, som Paulus skriver, det var inte många förnäma som kom med i församlingen. Men Det var människor som kanske inte visste hur man skulle göra men som var villiga att verkligen vandra med Herren på många olika sätt. Och gåvorna hade kommit i verkligen omlopp i församlingen. Och nu ville Paulus strama upp lite och ge lite anvisningar om hur man ska använda dem. Han skriver inte att man ska sluta använda dem, utan han ger råd och rönt för att visa hur man kan använda dem på olika sätt och hur det ska gå till när man gör det. Och han skriver det, det finns alltså olika slags nådegåvor, men anden är detsamma, alltså källan till andens gåvor, det är den heliga anden. Det är den heliga anden som är källan till alla gåvorna. Det vill säga Gud själv, som är källan. Det finns olika slags tjänster, men Herren är densamma. Och det är egentligen en sorts upprepning som Paulus ger här. Anden är densamma men Herren är densamma. Och han skriver i Andra Korinthierbrevet 3. Herren, det är Anden, och det Herrens ande är, där är frihet. Det finns olika slags kraftgärningar, men Gud är densamme. Han som verkar allt i alla. Man kan säga att vad Paulus gör här när han ska ta upp det här med nådegåvorna, det är att det är Gud som alla ära ska ha. Han är ursprunget och det är egentligen han det handlar om. Och det är han som är givaren på olika sätt. Och då skriver han så här, men hos var och en uppenbara sig Anden så att den blir till nytta. Anden uppenbarar sig och då är det så att han gör det idag också. Det är ingenting bara som var förbehållet för 2000 år sedan ungefär, utan det är någonting som han gör idag också. Varför det? Jo, man kan, som jag sa, i arbetsutrustning är gåvorna, men också en sorts verktygslåda som vi kan ta fram ett verktyg och använda så att Guds ära, Gud får äran, att Guds rike formeras och att människor blir betjänade på olika sätt. Det är det som nyttan handlar om här egentligen. Och sen börjar Paulus att räkna upp olika gåvor och i de följande verserna. Den ene får av anden ord av vishet. Ja, vishet, det finns olika slags vishet. Det finns ju mänsklig vishet. Man kan säga att en människa har livserfarenheter, har, hon har levat några år på jorden, hon har varit med om olika händelser, hon är, hon är bevandrad. Och en situation som uppstår, ja det har hon varit med om förut. Hon vet ungefär hur hon ska kunna hantera olika saker. Det finns någon sorts mänsklig vishet. En del av den mänskliga visheten, det är ju detta som man brukar säga ett gammalt svenskt ordspråk, det är detta att allt är inte guld som glimmar. Och det handlar ju om vishet, att man ska inte bara tro på allt bara för att någon säger det, någon kändis säger saker och ting. Det finns en vishet att man ska nog pröva saker och ting. Om det stämmer inte, det är också att pröva, det har med vishet att göra. När vi prövar till exempel, vi lyssnar till en förkunnelse eller lyssnar på möten av olika slag, då använder vi också vishet. Stämmer det här? Är det här? Är det Gud, Gud som är bakom det? Är det, det Guds heligande? Ande? Blir Jesus förhärligad? En sorts prövning, och det har med vishet att göra. En vishet då? Jo, är Guds vishet i det fallet. Va? Det är en vishet som talar om att det här är kanske sånt som inte stämmer enligt ordet. Det här är en vishet som kommer från människor och inte från Gud är att använda Guds vishet. Eller till exempel, vi hamnar till exempel, i en församling eller i en bönegrupp eller något liknande, i en besvärlig situation. Och vi sitter där och ber. Hur ska det här lösas, Herre? Hur ska vi gå vidare? Hur ser nästa steg ut, Herre? Du måste komma och hjälpa oss. Och så är det någon som får, har Guds vishet, får gåvan att vara vis i Guds ögon, eller får visheten från Gud närmare bestämt och säger ja, men jag, jag upplever eller jag ser det här, vi kanske skulle gå och göra på det här sättet i den här situationen. Och så tänker så får alla detta, ja visst, så är det ju, i bönegruppen eller i, i en församling, ja visst, så är det ju att vi inte har tänkt på det förut. Då kan det vara Guds vishet, alltså vishetens gåva som då någon får för att förmedla till gruppen, till församlingen eller till människor på det viset. Så att vishet, Salomo till exempel, när vi läser i Första Kungaboken, han, bad, han bad till Herren och om olika saker. Då sa Herren till Salomo, du får be om vad du vill. Och då bad Salomo om att han skulle få vishet. Han bad inte om att få ett långt liv, han bad inte att han skulle bli rik, han bad inte att han skulle få ännu större makt, utan han bad om vishet. Och detta behagade Herren enormt mycket. Så då säger Herren, ja du ska både få ett långt liv och du ska få det som du inte har begärt, rikedom också. Och dessutom vishet. Och det fick ju Salomo i stort mått. Och det kan vi se när vi läser ordspråksboken eh, på olika sätt, att han fick en stor vishet, Predikaren, eh, vishet, eller, eller Höga Visan. Så ser vi ju detta att Salomo fick oerhört stor vishet från Herren för när han bad om detta och det är en gåva som vi behöver be om att få vishet i våra liv, i församlingens liv och i vårt umgänge med Herren också. Den andra ord av kunskap genom samma Ande Det här är en gåva, man kan också tala om kunskapens ord här. Och det är alltså en kunskap som den heliga Ande ger. En kunskap som jag inte har, information kanske som jag inte har fått från någon människa eller från min egen erfarenhet. Utan kunskap, någonting som som den heliga Ande ger. Det brukar kallas för kunskapens ord. Och, och den kan till exempel förekomma när man är i en förbönssituation. När man till exempel ber för en, en annan människa. Man, man kanske står i en, eh, i en församling eller i en bönegrupp eller något liknande och sen vi, ska man ha en förbönstund. man ber för varandra. Man kanske lägger händerna på varandra, man kanske, man kanske ber. Man börjar med att be att Kom, du heliga Ande, kom du heliga Ande och, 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 och hjälp oss, kom du och bistå oss. Vi, vi, vi inbjuder dig, helige Ande. Och då kanske en, en del av er som ser på detta undrar om ja, man ska inbjuda den heliga Ande, han bor väl redan i oss? Han bor väl redan i mig? Ja, det gör han. Han bor redan i dig, om du är född och tror på Jesus. Det gör han. Men när man inbjuder honom på detta sätt så inbjuder man just i bönen, alltså i förbönens situation. Och I alla fall jag gör det, jag det. Jag vet att jag är gift, för jag har en vigselring här, så har jag min hustru också. Så att. Det är ungefär som att en heligande ande bor med och jag vet att jag lever i ett äktenskap med min hustru. Men jag välkomnar henne varje morgon i alla fall och säger god morgon. fast vi är gifta. Och inbjuder ännu en dag får vi vara tillsammans. Varför skulle man inte kunna göra det med den heligande? ande? Han som älskar oss mer, han älskar mig mer än vad min hustru gör. Och han älskar henne mer än vad jag gör. Så ser det ut i ett kristet äktenskap. Och då, då inbjuder man den heliga, för det är hans närvaro, inbjuder att han ska vara med, att vi räknar med honom, vi hälsar honom välkommen. Och då kan han i den situationen ge ett ord av kunskap till en människa man ber för. Och det kan vara en hälsning, om vi säger nu att det är en människa som är, uh, har sorg, eller är, är nedstämd, försagd, det finns många ord för det här, och som upplever att livet inte är så roligt just nu. Och så får jag ifrån Herren, Johannes 3.16, ty så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son, på rätt att var och en som tror på honom inte ska förgås, utan ha evigt liv. Och Då kan du tycka ja, men det där kan du väl ändå. Ja, nu har väl läst Bibeln, Kanske du som är skeptisk. Som ser det här programmet. Tänker. Ja, men det kan vara också så att det är den helige Ande som ger mig detta. Just då. Säg Johannes 3.16 till den här människan, säg att jag älskar henne, säg att jag ser henne, säg att jag, jag är med henne och inte övergivit henne. Och då kan det vara ett tröstens ord som jag får som en kunskapens ord till den här människan. Det kan också vara på det sättet att hon känner sig djupt upp Byggd efter detta, att Herren ser henne trots hennes situation eller tack vare så har Han inte övergivit henne överhuvudtaget. Så här kan man använda kunskapens ord. Eller också kan det vara så att eh, när man ber för en människa så får man någonting från Herren, att, eh, ibland så får jag på det sättet att, gå ring till den människan jag säger vad ska jag ska ringa dit. för? Jo, men jag vill att du ska göra det, säger Herre, upplever jag. Och så ringer jag dit och så får man höra att ja, det är där, jag har det så och så. Och så får man komma och förmedla en tröstens ord, ett uppbyggesord från Herren och säga ja men det finns alltså, din öken tid kommer att vara förbi. Du kommer in till Elim. Och vet ni vad Elim var? Det var en oas där det var vattenkällor och palmer, som det står om i Gamla testamentet. De folk kom på sin ökenvandring. Då kan det vara en hälsning till den människan. Eh, kunskapens ord kan också användas på det sättet att jag när jag ber så kan jag få förmedla saker och ting. Att jag bara, du får pröva det här kan man säga, jag får detta att du, du ska välsigna människor, alltså du har fått en kallelse att, att, äm, att be för människor, du, du har en, en, man brukar kalla för smörjelse, alltså från den heliga ande, en smörjelse och det innebär egentligen att det finns en sorts äm, härlighet från den heliga ande, en sorts Eh, vad ska jag säga, att man kan förmedla, smörjelsen innebär att jag förmedlar saker och ting till, till alla människor som den heliga Ande visar. Och då kan det vara så att eh, om jag ber för någon människa, att du ska lägga händerna på människor och du ska be för dem, så att de, så att de får hälsa till ande, själ och kropp. Och då kan det finnas en kallelse i detta, när jag säger detta till den människan. Va? Men hon måste ju pröva det. Hon måste ju pröva det, om hon tänker så här, nej det vill jag aldrig göra. Ja, då kanske det inte var en sån hälsning för att allt ska prövas. Och som Paulus skriver, pröva allt men behåll det som är gott. Det jag försöker förmedla här, det är alltså ett enkelt sätt att använda kunskapens ord, alltså ord av kunskap som direkt in i olika situationer, till människor, hälsningar från, från den levande guden. Därför att, som jag eh, utgår ju från här, att Gud är en levande gud och vi förmedlar hälsningar också till eh, vår vardag idag. Och så kommer vi in på den tredje gåvan här som räknas upp. Eller räknas upp, jag vet inte om Paulus satt och räknade upp gåvor men i alla fall, de finns här i Första brev. Vi ska titta, det finns några fler gåvor i romabrevet sen också. Eh, en får tro genom samme ande. Och här är det viktigt att göra vissa distinktioner, alltså eh, göra lite skillnad på saker och ting. Eh, det här handlar inte, handlar inte om den frälsande tron när Paulus tar upp det här. Utan, eh, tron på Jesus Kristus som min personliga frälsare och försonare det är den frälsande tron. Och det är en tro som, som jag omfattar att det är han som är min Herre. Och När jag tar emot honom så blir jag frälst och räddad. Och, och Den tron är allmängiltig. Den gäller för varje människa som kommer till honom och är ett nådeserbjudande ifrån Jesus. Men det är inte den tron här, för skulle det vara det så skulle det så att vissa fick tro och andra fick kunskap och andra fick vishet. Så är det inte. det här är en, en tro som handlar om efterföljelse egentligen, efterföljelse till Jesus. Det är en tro som, som det står i i Markus 11 kapitel som kan försätta berg kan man säga. Det är en tro som handlar om att jag, jag, jag gör saker och ting, eller tar steg som, där det bara finns en garanti och det är att Jesus är med. Jesus kommer inte att överge mig. Om vi tar till exempel den här berättelsen i Matteus 14 kapitel. När... Lärjungarna sitter i båten och Jesus kommer gående på vattnet. Och, då, då, och Först blir de rädda. De tror att det är ett spöke eller en som kommer och går på vattnet. Men var inte rädda, säger Jesus. Det är jag. Och Vågorna går ganska, det fram och tillbaka på Geneser kan blåsa riktigt rejält på sjön. Där. Och, de går och Han går där och så säger men om det är du, säger Petrus, så säg åt mig att komma. Ja, kom, säger Jesus. Vad gör Petrus för Han går ut ur båten och börjar gå på vattnet. Det här är en sorts tro. Det är en tro som övergår alltså vår mänskliga erfarenhet. Det är ju få som har erfarenhet att gå på vatten. eller inte sant Men han går på vattnet varför går han på vattnet? För han tror på Jesus på det sättet att, tro att han kan gå på vattnet. och Han går nästan ända fram till Jesus. Men så får han se situationen. hur Det ser ut, det visar att han går ju på vattnet och Dessutom så stormar det och vågorna går höga. och ser han inte Jesus. för de här vågorna och vad händer, Han börjar sjunka, för han ser på sig själv. och Han ser på att det här, det här funkar ju inte, det går inte. så han börjar sjunka. och Då drar Jesus upp honom och frågar varför tror du inte och ändå ska, ni, ska man komma ihåg så han gick faktiskt på vattnet. Jag har hört många predikningar och undervisningar som har sagt att, att jag tänker att han sjönk. Ja men tänker det är väl inte det som är poängen att han sjönk, utan han gick ju först. Han gick ju på vågorna, han gick på vattnet. Han gick i tro på vattnet, till Jesus. Han gick ut ur sin trygga båk. De andra lär, lärjungarna, de fick ju ingen övning i tro, det kan man säga, för de satt ju kvar i båten. Ibland kan den här tronskåva vara våghalsig i människors eh, synsätt. Det kan vara att, ja men så kan man inte göra, säger människor. Till exempel när någon får en vision, att nu ska vi börja med jag kan säga en sån person. Man ska ju inte ta upp personer så mycket, men som så lever Petrus. Han fick en vision att öppna radio. Öppna en stiftelse för, för missbrukare. Att göra en tidning. Att göra till och med ett politiskt parti. Vad är det för någonting? Jo, det tror Han ser och med skrev denna sång, Löftena kunna i svika. Man kan säga att mycket av det som han gjorde, det gjorde han just utifrån den här gåvan, tron, på det sättet. Och jag tror att precis på liknande sätt idag, att den här trons gåva, det är någonting som Herren utmanar oss till att gå. Det kan vara till att, ja men du, du, kan, du får säga upp ditt arbete och göra något annat. Jag kommer att visa dig, det. det är också en tro. Nu tror jag inte alla ska göra på det sättet, men Herren utmanar till att vandra i tro på honom. Tro på att han förser, tror på att han löser problemen, Tro på att det är han som har kontrollen över saker och ting. Och den här trons gåva, den det tror jag vi kallar det som kyrka och församling i kristenheten att leva i. Jag har mött många människor från Afrika, Asien och Sydamerika. Och de alltså lever i tro, de har inga bidrag, det finns ingenting från samhället. Det finns inga, ingenting, utan det finns motstånd, det finns människor som är, de är förföljda i många länder. Men de har en tro på att Herren kommer att lösa saker och ting. De har en tro på att Herren förser, att Herren beskyddar, och att Herren leder framåt. Det är ju en tro och det är mycket av den här tron som finns i den här gåvan som Paulus eh, visar på. Och jag har alltid imponerats av de människorna på det viset. Men så kan vi säga då som människor många gånger säger i Sverige. i alla fall Och det är ju detta... Va? Ja, men det, vad var det vi sa? Det blev inget bra, det gick åt skogen. Ja, men brukar jag säga de försökte då i alla fall. Att, att det blev. Sen blev det inte bra. Men de, de hade en tro på Herren och han försåg dem. Och han kommer att bevara dem i evigheternas evighet i alla fall. Därför att han älskar dem men också detta att de tog ett steg i tro som inte andra gjorde. Tack ska ni ha för det här programmet.